Tjenare och välkommen till vackra Österlen, närmare bestämt Simrishamn. Här befinner vi oss på havsnivå, pretty much. Men jag tänkte faktiskt bege mig 4000 meter upp i bergen i Italien, bara för att få åka lite skidor. Det ska vi väl hänga med på. Ja, då var vi hemma på Södermalm igen. In med skidor och väskor i bilen och sen raka spåret till Arlanda. Och förlåt, jag har ju inte introducerat er ordentligt. Det här är The Fatmobile. Just det, vi kröp till kors och skaffade en bil till slut. En Sproilans ny Audi A3 Sportback, närmare bestämt. Vi räknar ut att vi på grund av den här YouTube-kanalen hyr bil för i snitt nästan 3500 spänn i månaden. Och det blir exakt 100 i månaden billigare att köpa och äga den här lilla rackaren. Plus att det blir ett moment mindre krångel varje gång vi ska iväg. Dessutom fick vi möjlighet att parkera den hos en kompis som har hus när vi inte använder den. Ja, nu är vi i alla fall på väg till Benstockens långtidsparkering på Arlanda, där den får stå tills vi är tillbaka från det här skidäventyret. Så vad är det här för typ av skidäventyr nu då? Ja, låt mig förtälja. Allt började egentligen med att jag var i desperat behov av material som kan användas på sommaren på den här kanalen. Det är inte aktuellt för mig att spara vinterklipp och köra dem på sommaren för det skulle kännas inaktuellt, utan jag vill göra någonting som verkligen går att göra på sommaren om det ska läggas upp då. Jag hade ju lite koll på att det fanns några platser i Europa där det faktiskt går att åka skidor även på sommaren. Jag kikade igenom alternativen men bestämde mig till slut för Cervinia och Zermatt. Detta eftersom det är den klart mest snösäkra anläggningen av de som erbjuder sommarskidåkning i Europa. Glaciären ligger så högt, nästan 4000 meter över havet. Därför finns det garanterat snö även en riktigt varm sommar. Och givet den extrema värmesituationen i Europa den här sommaren så var det en så kallad no-brainer. Jag har faktiskt varit i Cervinia 2 gånger tidigare, men då på vintern. Det är min absoluta favoritanläggning i hela världen och det är också därför jag har valt att resa tillbaka dit, trots att jag annars lever enligt principen att alltid testa något nytt varje gång. Men det här blir alltså 3:e besöket i Cervinia. Sommarpistkartan ser ju helt fantastisk ut med upp till 15 öppna backar, men för att allt det där ska vara öppet så krävs ju en kall sommar. Vi skulle få nöja oss med betydligt mindre, men det tar vi lite längre fram i klippet. Vi bokade flyg till Milano med SAS. Det är betydligt närmare till Cervinia från Turin, men givet situationen med Hormuzsundet och risker för inställda flyg på grund av bränslebrist så valde vi det mer ombokningssäkra alternativet Milano. Planerar du en resa hit någon gång när världen är som den normalt sett är så bör du dock välja Turin. Det kapar över en timme i transfertid. Mentre riposo, gli uccelli cinguettano, tutto intorno a me. Si ferma il tempo e la memoria svanisce. Riesco a sentire la voce della nonna dire di alzarmi e brillare. Ho chiesto al mio amante, tesoro, posso vedere la tua macchina sulla mia Ferrari Dino. Så, då var vi parkerade på Benstockens långtid. Ska vi genom skärselden med allt jävla bagage på Arlanda. Siedo vicino, ti ascolto parlare, parlare, parlare. Parliamo per ore e ore. Per ore e ore. Mentre il sole tramonta, la mia mente inizia a vagare. Ti bacio e mi accorgo che mi dici mi mancherai. Tesoro mio, sulla mia Ferrari Dino. Här är det i särklass värsta med att resa. Det är de här jäkla plastlapparna man ska klistra fast på väskorna. Som man nu mer måste göra själv. Skit. Ja, efter en stund var den processen över och vi var igenom säkerhetskontrollen. Då var det bara att gå till gaten och flyga iväg mot Italien. Sono qualcosa che conosco. Amo così tanto il modo in cui lo dice. Riesco a sentire la voce della nonna dire di alzarmi e brillare. Ho chiesto al mio amante, tesoro, posso vedere la tua macchina
Det är typ 20 mil från Milano till Cervinia. Från början hade vi tänkt hyra bil och köra upp, men när vi tittade närmare på det så insåg vi snart att det skulle bli både dyrt och väldigt krångligt. Det gick till att börja med inte att hitta en hyrbil med självriskeliminering för mindre än 6 000 spänn. Lägg till priset för soppa på det. Dessutom visade det sig att vi skulle bli tvungna att hantera 3 olika system för vägtullar, som alla dessutom använde olika betalmetoder. Vi kastade därför ut en fråga till ett transferbolag som heter WeTransfer Cervinia. De skulle ha 7000 spänn för att ta oss och skidutrustningen till Cervinia tur och retur. Det slog vi faktiskt till på och det fungerade svinbra. På Linate stod en gubbe med våra namn på en lapp i ankomsthallen. Han tog över därifrån och bar allt vårt bagage ut till en stor Mercedes-van och det var bara för oss att hoppa in och njuta av vyerna på vägen. Väl framme behövde vi bara plocka ur grejerna och inte krångla med att hitta parkering. Klockrent, skulle göra om det varje gång. 30 grader varmt. Känns väldigt konstigt att vara här med skidor. Många som har glott rätt mycket också. Det kommer en fetlagd man med skidor mitt i sommaren. Det här var en av de mest skruvade grejer jag har gjort här redan. Komma ut här i sommarvärmen i 30 grader med skidor. Sono nato in un mondo dove puoi fidarti di qualcuno e non mi serve un passaporto perché il mio cuore è ovunque e non mi serve una casa, sono sempre dove devo stare, sotto le stelle come loro, sotto le stelle con voi. Efter ungefär en timmes färd på Poslätten börjar helt plötsligt Alperna torna upp sig vid horisonten. Det är en rätt mäktig syn. Djupt inne i Aostadalen tar vi så småningom höger och inleder klättringen upp mot Cervinia. En delsträcka som tar cirka 40 minuter och bjuder på väldigt vackra vyer. För dig som är rädd för bergsvägar kan jag meddela att vägen upp till Cervinia är relativt befriad från läskiga stup. Åker man till grannskidorten Champoluc är det däremot en annan visa. Där får du både hårnålar och en hel del stup. Nu är vi äntligen framme i Cervinia som ligger på respektingivande 2050 meters höjd. Japp, den här skidortens liftar börjar 630 meter högre än Åres högsta liftar slutar. Låt det sjunka in lite. Vi måste dock ta ett litet stopp här och reda ut några saker. För det kan nämligen gå väldigt galet om du ska boka en resa hit för att åka sommarskidåkning men aldrig har varit här förr. Speciellt om du tar hjälp av AI. Vi har precis kommit in i byn och här ser du en rondell. Tar du vänster i rondellen kommer du till den västra delen av Cervinia. Tar du höger kommer du till den östra. Det är i den västra delen som de flesta hotellen ligger. Detta eftersom merparten av alla besökare som är här på vintern inleder sin dag med att ta sexstolsliften Cretas en bit upp på berget. Och det är det här som ställer till det framförallt för AI-tjänsterna. Även om du skriver att du ska åka sommarskidåkning så kommer de att rekommendera hotellen nära Cretasliften. Och vad är problemet med det då? Jo, Cretasliften
om den ens är öppen på sommaren, är primärt en lift som lämpar sig för vandrare eller kanske cyklister. Du måste nämligen glida ner längs en lång pist för att komma vidare till nästa lift som tar dig vidare upp i systemet när du har kommit till toppen av Cretasliften. Och såvida dina slalomskidor inte är terränggående rullskidor på samma gång så kommer det att bli väldigt svårt när det är sommar. Sommarskidåkningen utgår istället från en kabinbana som startar här. Okej, tänker du då, men det är väl bara att gå dit med skidorna, det ser ju ändå ut att vara en ganska kompakt by. Ja, men det är det. Men det som inte syns på den här kartbilden är att det är brant uppförsbacke från rondellen till kabinbanans dalstation. Nu kanske du är Hulken och springer järnmannen-lopp med jämna mellanrum, men att gå upp för med skidutrustning i sommarvärmen på 2050 meters höjd, det är ingen saft och bullar-utflykt oavsett hur vältränad du är. Du vill inte bo i den västra delen av byn. Du vill bo här, på östsidan. Och här finns också ett gäng hotell, om än betydligt färre än på västsidan. Vi fastnade hur som helst för Hotell Petit Palais som ligger alldeles intill kabinbanans dalstation. Och det är en utmärkt plats att utgå ifrån om du ska åka sommarskidåkning. Dessutom var priset förvånansvärt vettigt. Och på tal om det så har vi nu anlänt till Petit Palais. Ja, då är vi framme på hotellet här och har ställt in våra skidor i skidrummet. Något oroväckande här. Idag har det tydligen varit stängt på grund av höga temperaturer. Det är värmebölja här i Europa så att... Men vi får veta imorgon, på morgonen, om det blir någon åkning imorgon. Annars är vi här torsdag också så vi får hoppas att det blir åkning någon dag här. Risken är ju att det inte blir något alls, men det var vi medvetna om när vi bokade det här. Att det mycket väl kan bli så, men... Ja, den som lever får se. Mycket skidor här, men jag tror att det är... Dels kan det vara klubbar som är här och tränar, dels är det uthyrningsskidor som tillhör hotellet. Med det överstökat var det bara dags att checka in då. Jaha, upp med väskorna på rummet och därefter en rask promenad ner på byn för att förtära lunch. Och det blev en jäkligt konstig lunch, kan jag meddela. The static on the line is growing cold. Another story left untold. You look at me like I am made of glass, just waiting for the night to pass. Step by step we drift away, nothing left for us to say. Are we just ghosts in the dark? Let me fade into the background noise. River gamla kabinbanan. If it's easier to leave it all behind, let me slip right out of your mind to be forgotten. På de här sluttningarna är man van att åka skidor så det är så udda att se dem gröna. I leave my keys upon the wood. Här nere är då själva byn där vi har bott varje gång vi har varit här förut. På vintern åkt. Så då har man kommit på slutet av dagen från den här liften här ungefär där en backe tar slut. Och så har man gått ner här och hållit på att slå ihjäl sig med pjäxor och skidor i högsta hugg här. På väg ner hit där de flesta hotellen ligger. Hotell Marmore där rakt fram, det är STS Alpresors hotell. Där har vi bott en gång och det var lite sådär ska jag säga. Rummet var väl inget fel på men maten var ju ingen god alltså. Let the wind erase my. Men vi kommer snart att komma till ett annat hotell som är skitbra. Meuble Goré. Där bodde vi första gången vi var här och det är ett jättemysigt litet hotell. Ja, snart där.
Här, ett tips för er som kommer hit på vintern. Då finns det Dr. Pizza här. Jävla god pizza. Så det slicear här i det här lilla fönstret här. En annan klassiker här i Cervinia. Här kan man sitta och avnjuta en Aperol inne i en gammal ägglift. Det gröna huset här är alltså Möblegoré. Här bodde vi alltså första gången vi var här. Då bodde vi på andra våningen här. Så nu kommer vi tillbaka ner till huvudgatan här. Då är vi på Cervinias huvudgata kan man säga. Vi hittade en helt ny liten restaurang kallad The Black Hole där vi bestämde oss för att käka. Vi beställde båda något som heter Black Burger utan att titta särskilt noggrant på menyn. Vi tänkte att förmodligen så är det Black Angus-burgare eller någonting. Men ack så vi bedrog oss. Det visade sig att de verkligen menade Black Burger. Jag beställde en svart burgare och den är verkligen svart alltså. Det var sjukt. Men det var det här smakar. Det här var alltså en burgare med förkolnat bröd. Burgaren var god, men brödet, ja, det var ju lite sådär alltså. Nu är det jävligt nära att man ser Tobleroneberget här då. Fast från fel håll, det är ju på Italiensidan. Vill man ha den klassiska Toblerone-grejen, då får man bege sig till Zermatt då, som är på andra sidan det där berget. Det hände inte så mycket mer den här dagen. Vi var dessutom trötta efter resan och gick tillbaka till hotellet. Så jag lämnar er här med några vackra vyer från Cervinia innan vi hoppar rakt in i nästa dags händelser. Nu är det morgon här och vi ska se om det blir någon skidåkning idag. Ska kika ut genom fönstret här. Fullt med folk som går med skidor upp till liften här. Som jag nämnde i början av filmen så finns ju förstås alltid en överhängande riskfaktor med en sån här resa. Ibland stänger glaciären på grund av dåliga förhållanden och samma sak gäller liftarna som tar dig upp till den. Det bästa sättet att hålla sig ajour med vad som händer är att skaffa meddelande-appen Telegram. Gå sedan med i kanalen Cervinia Ski Paradise där du får färsk information om läget. På kvällen får du veta vilken tid nästa morgon som informationen kommer att publiceras. Och på det klockslaget nästa dag kommer besked om vilka områden och liftar som är öppna. Det går även att kika in på Cervinias officiella sajt på nätet där samma information finns presenterad. Men jag tycker nog att den här Telegramkanalen är snäppet smidigare. Just idag var det öppet för skidåkning men bara fram till klockan 12 på grund av höga temperaturer. Vi stötte dessutom på 2 andra problem. Frugan som har lätt för att bli höjdsjuk fick känningar av höjden, så jag skulle i så fall behöva åka själv. Dessutom så var det dimma på toppen med mycket begränsad sikt och det var ganska hård vind också. Åka eller inte? Ja, jag valde till sist att stå över. Vädret skulle bli betydligt bättre nästa dag och dessutom kanske frugan skulle känna sig bättre efter att ha vistats på dryga 2000 meter i ett dygn till. Men jag bestämde mig ändå för att åka upp med liftarna för att lära mig vägen och rekognosera lite inför morgondagen.
Man behöver ta 3 liftar för att komma upp till Platå Rossa där glaciärskidåkningen finns. Man börjar nere i Cervinia by med den här Sproilans nya kabinbanan som går upp till liftstationen Plan Maison. Från Plan Maison tar man en gondollift vidare upp till en bergrygg som heter Cime Bianche. Ja, det är totalt 3 liftar man åker för att komma upp till Platå Rossa då. Och nu är jag på den andra, en ägglift som går upp förbi en sjö här uppe på berget. Den har man åkt många gånger när man varit här på vintern. Den går från Plan Maison som är lite av en spindel i nätet för liftsystemet här i Cervinia vintertid. Men nu är det alltså bara en av 3 transportliftar upp till Platå Rossa. Nu kan man se Platå Rossa här borta. Man ser snön. Jag vet inte om det syns på GoPro så jag ska filma det här med min iPhone också. Det är också väldigt dåliga, alltså ruttna fönster på den här gondolen så att ja, känns väldigt weird att vara helt själv i en gondollift på en bit över 3000 meter när man är så här mitt i sommaren. Och nu känner jag av att det är hög höjd för det är lite så här tungt att andas. Lite grann. Inte farligt, men lite. Då har vi kommit fram till Cime Bianche. Där väntar ytterligare en kabinbana upp till Platå Rossa. Om man vill kan man sedan ta ytterligare en kabinbana upp till den högsta punkten där det också går att åka vidare med lift mot Zermatt. Är det en något kallare sommar kan man faktiskt till och med åka skidor ner mot Zermatt, men givet de höga temperaturerna när vi var där så var alla de backarna tyvärr stängda. Ja, med facit i hand var det ju bra att skippa en skiddag idag. För så här ser det ut här uppe. Det ser inte ut alls, skulle man kunna säga. Och nu har det faktiskt klarnat upp alldeles intill här så nu kan man se skidåkningen i alla fall. Det kan ju vara lite intressant att se. Nej, det var lika bra att åka ner till byn igen och se om det fanns något kul att göra där i väntan på nästa dag. Och så måste jag ju kolla så att frugan mår bra också. Så där var vi i äggliften igen på väg ner. Det såg väl halvkul ut det där. Det är intressant att se hur åkningen är imorgon. Men det kommer nog bli en rolig upplevelse oavsett hur bra åkningen är. Ja, nu har de slagit av på takten lite här på liften för att det är förmodligen för mycket vind. Så jag skulle inte förvåna mig om den kanske stannar till på vägen ner till och med. Ja, och där tog det stopp då som väntat. Får se hur länge det dröjer när vi kommer igång här då. Ja, då var vi igång igen och nu när vi börjar komma ner mot Plan Maison så blir det varmt genast eftersom vi lämnar de riktigt höga höjderna så det börjar bli svettigt av den här jackan så jag måste styra upp någon variant på det här. Ja, tillbaka på hotellet. Vi ser om frugan är spelbar nu eller om höjdsjukan härjar. Så, nu har vi vilat en sväng, nu ska vi gå ner på byn här. Och ja, äta lunch, det är väl det som finns att göra.
Ja, det har börjat regna här så att nu funderar vi på att ta tunnelbanan. Det är bara ett litet problem och det är att det finns ingen tunnelbana i Cervinia. Här nere är lite av ett centrum, ett litet köpcentrum. Mycket stängt nu så här off-season, men på vintern är det full rulle här. Och vi hade både tajtingar och bollingar där inne. Det brukar vi köpa när vi ska unna oss något gott. Men då får det vara något att fira förstås. Det får inte vara när som helst. Som en unnar sig. Tror du de har något tajtingar och bollingar här? Jag tror de har både och. Ja. Det är ett tecken på att det är ett fint ställe när de har tajtingar. Nu spricker det upp här. Man ser hur solen kommer fram. Nu spelar inte jag golf längre. Mitt psyke klarar inte det. Jag blir så jävla förbannad när det går dåligt. Alltså jag blir rosenrasande. Så jag kan inte spela golf. Men om jag fortfarande gjorde det, hade jag gärna dragit en runda här. För det ser ut att vara exemplarisk fairway. Ja, vi var just nu på alldeles nyss på en krog och skulle käka. Men ja, det blev det ju inget med. Först fick vi sitta där in. Först fick vi sitta där i en evighet då, innan vi fick några menyer. Och sen kom det ingen och tog beställning. Och sen när jag frågade en av tjejerna där om "Excuse me, can we order?" Suckar hon och tittar på mig, "Jag kommer snart", säger hon. Och så gjorde hon inte det, så då gick vi därifrån. Så det där stället är ju riktigt jävla dåligt. Jag ska visa vilket det är sen. Så att du vet till du kommer hit att där ska du inte äta mat eller köpa öl. Det verkar ha någon koppling till det här Hotell Marmore som inte heller är någon favorit alltså. Ja, det slutade med att vi gick tillbaka till hotellet, kollade lite på tv, satte oss i baren och tog en öl och inväntade att middagen skulle serveras. Det var faktiskt väldigt gott käk på hotellet och dessutom så visade väderprognosen att det skulle bli kanonväder imorgon. Ja, god morgon Cervinia. Idag ska det bli fint väder. Ja, efter en lite tragglig start så verkar den här resan arta sig. Fint väder, allt öppet och frugan sa att hon mådde riktigt bra efter att ha sovit en god natt sömn. Det är bara att köra. Lite kort om tider och sånt då. Sommarskidåkningen har i regel öppet från tidigt på morgonen och fram till typ 13. Idag var det extra varmt så allt skulle stänga redan 12. Det finns två anledningar att inte hetsa iväg upp på berget tidigt på morgonen. Det ena är att alla alpinklubbar och landslag som tränar på glaciären åker upp mellan cirka 07.00 och 8.30. Då blir det därför extremt trångt i kabinerna. Det är inte bara människor utan en massa utrustning som ska upp. Det andra skälet är att glaciären oftast är väldigt isig på morgonen. Men efter ett par timmar har det översta lagret smält och blivit precis lagom mjukt så att föret är perfekt. Därför ska du sikta på att vara uppe i backen med ungefär 09.30. Då slipper du både trängsel och is i pisten. Tänk på att färden upptar cirka 45 minuter. Så om du vill vara på plats 9.30 bör du med andra ord lämna byn vid 8.45.
Tänk också på att glaciäråkningen sker på mycket hög höjd, nästan 4000 meter. Det kan vara vettigt att stanna några minuter både på Plan Maison och på Cime Bianche för att akklimatisera sig innan man fortsätter upp till Plateau Rossa. Så avsätt någon halvtimme för pauser också. Vill du ha något att äta eller dricka så finns det antingen på Plan Maison eller uppe på toppen. På Cime Bianche, det vill säga station 2, finns ingenting så här års. Så ha det i åtanke också. En bra sommar, alltså en kall sommar, så bjuder sommarskidåkningen här på 15 pister. Det är ganska imponerande. Några av dem tillhör dessutom de bästa pisterna i hela systemet. Men sån tur hade inte vi. Pist nummer 7 ner mot Cime Bianche, ja den var helt avstängd. Pisterna ner mot Zermatt lika så. Väldigt trist för backarna där vid Furgsattel är vansinnigt roliga. Det som var öppet var den här delen. Den övre delen längst där uppe är dessutom mest transportsträcka så det finns ingen anledning att besöka den alls. Och av de pister som var öppna var en i stort sett ockuperad av alpinklubbar. Så i praktiken fanns det 1,5 pist att åka i. Men pisterna här är långa och roliga, så det gjorde faktiskt inte så mycket. Listen. Yeah, that. Yo, watch the ride. When we step into the place, clear the tide. Yeah. Kill 'em with the flow, yeah, we do it worldwide. Step into the room, tell them move aside. Watch the rumble. Run. Rumble. Yeah, we made the floor shake, make it rumble. Get the bass rumble. Get the bass rumble. Yeah. Siamo giganti, nessuno ci ferma. Vedo chi parla che treme si inchina. Poche parole, la testa che si innesta, ma quando entra il basso crolla la stanza. Lo cemento si rompe quando passiamo. Niente chiacchiere, sai cosa facciamo? Lo senti? La calma prima della tempesta. Alltså shit vilken cool grej. Det här var riktigt fin åkning och det mitt i sommaren. Helt otroligt. Föret var kalasfint, lite isigt här och där, men med mina skidor är inte det något större problem. Men absolut världsklass på sommarskidåkningen här. Diametrala motsatsen till det vi var med om på Galdhøpiggen i Norge förra året. Kolla in det avsnittet om du vill. Men det ska sägas till Galdhøpiggens försvar att vi nog hade otur med föret när vi var där. Det kan säkert vara bra där också. Det här var hur som helst precis vad jag var ute efter när jag bokade resan. Synd att så få pister är öppna idag, men jag antar att vi får köra den här backen resten av dagen helt enkelt. Det är helt okej. Suveränt kul hur som helst och jag kan redan nu ge sommarskidåkningen här högsta möjliga betyg. 10 av 10 pistfetton. Allt annat vore tjänstefel, ta med fasen. Du ska få följa med på hela resan upp till toppen här, för jag vill visa hur långa de här backarna faktiskt är. Jag speedar upp det hela med 8 gånger hastigheten dock, för annars blir det lite väl långtråkigt.
muove la tua mente. Questo è il ritmo, prende il controllo di tutta la gente. Noi siamo il suono, noi siamo il culto. Scancia il colpo, vai! Potenza, yeah, abbiamo la potenza. Ritmo, ascolta questo ritmo. Entra nella luce l'energia che conduce. Abbiamo corso nel buio, ora il fuoco ci brucia. Nessuno ci ferma, nessuna barriera. Viaggiamo veloci su un'onda d'atmosfera. Senti la potenza, prende il controllo. Sei pronto? Noi siamo il ritmo, noi siamo il suono. Ti solleviamo dritto dal suolo. Segui il culto, senti l'impatto. Abbiamo la potenza e non torniamo indietro di un passo. Alltså jag kan sträcka mig till att utnämna det här till en av de coolaste grejer jag någonsin har gjort till och med. Mina varmaste rekommendationer att testa det här någon gång i livet. Sen hur lång tid man kan tillbringa här utan att det blir tråkigt, det beror nog lite på hur mycket som är öppet. Men med det sagt så vill jag verkligen rekommendera alla att åka hit och prova på det här. Jaha, efter en mycket lyckad skiddag så var det dags att börja ta sig tillbaka mot byn igen innan liftarna stänger för dagen. Och på väg upp i dagens sista släplift tänkte jag passa på att informera dig om en viktig sak. Det är bra att ha passet med sig när du åker upp hit. Anledningen är att Cervinia Zermatt är en anläggning som spänner över 2 länder, Italien och Schweiz. Och när du åker till glaciären, då åker du faktiskt över från Italien till Schweiz. Det förekommer passkontroller, de är väldigt sällsynta, men det förekommer och jag har sett passkontoren på ett antal olika liftstationer. Så att det händer att man kollas och då är det bäst att ha passet med sig. Så jag vill bara ha det sagt. Ibland är det bra att ha en fru med sig. Som i det här fallet. Jag trodde jag hade hittat en genväg tillbaka till rullbandet som tar oss upp till kabinbanan. Men frugan såg en skylt som var lite oroväckande. Där stod det varning för glaciärspricka. Man kan ju undra lite stillsamt varför de har plogat upp en led rakt över en glaciärspricka och om den nu var så farlig, varför har de inte spärrat av? Men enligt devisen better safe than sorry så sket vi i att ta den där genvägen. Det är ju ingen apelsinfestis med hallontårta att ta sig upp med skidutrustning för en backe. Speciellt inte om man har övervikt, en halv dags skidåkning i benen och befinner sig på 4000 meters höjd. Men det var inte mycket att välja på så det var bara att ta i för kung och fosterland. Uccelli, uccelli che vanno e vengono, vanno e vengono.
come vanno le persone, come va la fortuna, com'è la giornata, come vanno i guai, come va la vita. Uccelli, uccelli che vanno e vengono, vanno e vengono. Che vanno e vengono, vanno e vengono. Dov'è l'amore? Dov'è l'onore? Vi tog en liten paus vid Plan Maison för att fira dagen med en öl. Dov'è il lavoro? Dov'è il futuro? Dov'è il domani? Uccelli, uccelli che vanno e vengono. Sen var det bara en lift kvar ner till byn. Så, då är en grej struken från bucketlistan. Från hinklistan. Se avessi amato qualcun altro, forse ti avrei dimenticato. Så ska vi gå ner på byn. Men vill du följa med den här låtsasdansken på en komplett rundtur i Chervinias centrum så får du göra det som medlem på Patreon. Det här klippet är nämligen slut nu. Jag lämnar er med lite vackra bilder från vår hemfärd och en sammanställning av mina tips till dig som vill testa det här. Vi ses och hörs inom kort igen. Och just det, tack som fasen för att du tittar. Mi servono due occhi se ho lo sguardo per te. Non mi serve il mio corpo se ho un'anima per te. Non mi serve la mia vita se muoio per te. Tutto per te, tutto per te.
un cuore solo per te.